Hi everybody, my name is Peter Wallen. I am Gabriel Landeskog's agent. I just want to say hi and wish all the Eurolanche members a great season. Hej allihopa, jag heter Peter Wallen. Jag är Gabriel Landeskogs agent. Jag vill bara önska alla Eurolanche fans en fantastisk säsong. Lycka till!